Du sätter in 2000 kronor på ett bankkonto och låter pengarna stå orörda i 8 år. Sådär, och så ska vi se då på hur jag kan beskriva det här med en matematisk formel. Så vi kan skriva då y är lika med pengarna jag satt in, alltså 2000 kronor, multiplicerat med räntan jag får varje år, skrivet som en förändringsfaktor, och det blir då a upphöjt till antalet år som är 8. Där då, vi skriver här, där a är förändringsfaktorn. Y är beloppet i kronor måste det bli. Efter 8 år. Sådär. Okej. Och vad finns det för begränsningar? Ja, begränsningen är ju det att räntan på det här bankkontot måste vara lika stort hela tiden. För ändras räntan så ändras ju den här förändringsfaktorn och då gäller ju inte modellen längre. Så den här gäller förutsatt att räntan är lika stor hela tiden.